tittar på Expressen Live TV med anledning av Oscarsgalan som går av stapeln ikväll. Här på min högra sida har jag ingen mindre än Robert Gustafsson. Din film, 100-åringen som klev ut genom fönstret och försvann, är ju nominerad för bästa smink. Mm. Hur känns det? Det känns fantastiskt roligt faktiskt, måste jag säga. Det har varit en sån otroligt lång resa med den där filmen och på något sätt så var det ju så att medan vi höll på med och gjorde den där filmen så växte historien, så att säga. Alltså, boken sålde ju mer och mer under tiden vi höll på med filmen. Det tog ju 1,5 år att göra den. Under den tiden så sålde boken i så miljontals ex över hela världen. Och så innebar att det stod liksom investerare och knackade på dörren medan vi gjorde filmen samtidigt på något sätt. Och nu har den sålt i 56 länder, vad det nu kan vara. Så att den har ju som... Det är en väldigt lång resa och att den har liksom nu är här på Oscarsgalan är fantastiskt. Ja, galornas gala alltså. Mm. Och det är första gången som vi nominerade i kategorin smink. Ja. Trodde du någonsin att det skulle hända? Nej, men det är klart, om du hade frågat mig när jag satt där på natten någon gång i Thailand eller i skogen eller i Östergötland klockan 3:30 på morgonen och hade ytterligare 3 timmar kvar av sminket så skulle jag nog ta det som självklart att vi skulle nominera det för den heroiska insatsen att sitta så där i 2 månaders tid i 5 timmar och sen filma i ytterligare då i 12 timmar efter det. Så att, alltså det är väl mycket timmar här nu. Mm. Hur mycket tid har du spenderat egentligen på att vi få smink? Vi räknade ut det. Det är alltså 5,5 veckor nonstop. I sminket? I sminket, ja. Så man sitter helt blickstilla så här då? Ja, i 5,5 veckor. Ja. Hur blir det nu om ni gör en uppföljare? Hur många veckor har du tänkt då? Ja, jag försöker få dem att förstå att det gör mig gärna en massa bilder när jag är ung och sådär. Men det tar inte lika lång tid, men det tar ändå tid det också. Men det är inte så mycket att göra. Alltså, jag brukar ju liksom tänka att jag måste bara härda ut så att säga. Det är ungefär som att när man ska sitta i fängelse eller sånt där. Att man liksom, nej men nu måste jag bara stå ut. Jag måste klara det här. Liksom, så där. Sminket som en fängelsestol. Ja. Nej, men det är väldigt irriterande om folk håller på så här med det hela tiden så här. Ja, i 5 timmar. Så kan du tänka hur man blir i huvudet då, alltså man blir liksom väldigt... Jag känner att du får gå ut. Ta inte i mig, man känner faktiskt så, ta inte i mig. Ja, men vad gör man då under den tiden som man sitter och blir sminkad? Kan man läsa, kan man göra något annat? Nej, men jag satt mest och försökte konstruera ett stöd i min tanke. Jag gjorde en skiss på det också, vi ska se om vi kan ta fram den i nästa film här. Med en bygel och så en stång rakt upp och så en liten hakstöd så att man kan sätta hakan där. Nu kan man alltså jobba med resten av hela mitt huvud kan man jobba med utom där så kan jag somna faktiskt här. Då. Vi hörde i en intervju att Alicia Vikander när hon skulle förvandlas till robot, hon hade en tennisboll att luta sig mot. Ja. Det är något vedertaget knep. Ja. Ja, men hon lutade sig bakåt tror jag. Alltså, för det var mer bakhuvudet hon skulle göra på. Så fick hon liksom bara balansera på den här lilla tennisbollen. Det här lät lite... Fast du hade kunnat den där. Hon hade en axel då, men jag kan inte ha att man ska jobba mycket med nacken också. Så att mest är jag hakan. För här, tennisboll i hakan. Ja, här under är man inte så mycket och filmar. Så att där kan jag få lite stöd. Det är i alla fall en tanke jag har. Sen när vi kommer så långt, vi får se nu. Vi ska, de får ju inte vara allt för länge nu och fira här borta om någon nu vinner. Eller om de inte vinner spelar ingen roll. De kommer ju få vara med om massa häftiga saker där. Men de får inte dricka för mycket. De måste hem. Vi ska ju jobba nu. Vi ska bara jobba? Ja, så att de måste hem och gjuta delar nu och sådär. Så att jag hoppas att de förstår att det inte bara är glamour här nu. Du tänker ringa och kolla på natten. Ja, vi ska höra Simon ska jag faktiskt påminna om att nu är det dags att åka hem och jobba. Men en del kanske frågar sig varför du sitter här och inte är där. Ja. Hur funkar det? Det vet inte jag. Det frågar jag mig också. Men, det hade varit jätteroligt att vara där. Men å andra sidan, just nu är jag nog glad att jag inte är där i och med att jag är lite förkyld och lite väck. Så att jag... Jag hade nog kanske trott att jag hade drömt det om jag hade varit där i det här tillståndet. Men det är en bra fråga. Det handlar om biljetterna kanske, om man inte får så många biljetter när man är nominerad. Det är väl som att gå in i en FN-konferens. Alltså, det är väldigt... Alla folk mördar för att gå med och folk liksom, ligger med varandra för att vara där. Och liksom, det är väldigt svårt. Det är så, alla vill vara där ju. Så att det är klart att det är väldigt snålt. Snålt tilltag. Jo. Nej, men alla biljetter. Ja, jag vill. Stora produktioner, de vill också ha fler, tror jag. Mm. Men du, vad betyder det för din karriär att den här filmen är nominerad? Det har jag ingen aning om. Förutom att det finns naturligtvis en hel del människor där i salongen och så på ett sätt som inte har sett filmen och som ser den på duken när de tittar. Och det är ju kul och häftigt. Men jag känner liksom att
Vi var i Berlin och visade film på utom festivalens tävlan, för att vi hann inte färdigt. Vi fick inte vara med och tävla, men vi fick ändå, de ville ändå se den och la oss sist i festivalens vecka där, och den responsen som var där var ju helt makalös, alltså. Den var ju 10 gånger större än vad den blev i svenska biosalongerna. Den var så stor också. Det var ju 3000 personer i den där biosalongen. Hur var responsen? Vad sa folk? Nej, men de skrek och skrattade hysteriskt. Och sen var det en applåd som höll på i 10 minuter efteråt. Och man blev liksom generad och ska försöka. Och jag och Phil skulle hålla tal efteråt. Och det blev ganska kul. För vi var just generade över, tagna över den här responsen. Så att jag förstår känslan av liksom att vara där. Jag tror att nu är det här Oscarsgalan en helt annat uppstyrt. Även festival är mycket mer festligt på det sättet. Lite mer avspänd kanske. Men det måste ändå kännas häftigt, tänker jag, att alla de här människorna där borta i Los Angeles på galornas galor kommer att stå och titta på ditt ansikte. Mm. Jag var bakom med 2,5 kilo plast. Men ändå. Men de har ju suttit och fingranskat det. Det skulle jag tycka var en ganska flummig tanke. Att de verkligen suttit och kollat här. Men ser han ut att vara 100 år eller så? Ja, jag vet att de fick en kontrollfråga. Den här processen som du är inne på är ju de här experterna som sitter att, till skillnad då från Guldbaggejuryn, no offense. Men, då är det mer självutnämnda experter. Jag vill inte prata med. Men så ser det ut i Sverige. Det ska vi ändra på. Men, nej, men så de vet vad de pratar om. Och det sitter alltså 40-50 sminkexperter och ställer konkreta frågor till Love och Eva. Så att, och en fråga var hur mycket digitalt. Och då kunde man ärligt säga att det är på 3 ställen, 3 rutor. Allt annat är alltså äkta. Är helt äkta, ja. Så det finns inga där det liksom har liksom lossat eller liksom man hinner inte ändra, att man går in och, liksom och fixar det i efterhand. Det är på 3 ställen. Och en amerikansk film, det är kanske det är 3000 ställen man gör sånt på. Men, så då blir det liksom en liten sus i juryn. Det svenska hantverket, va? Ja, det blir det här Goliat mot, eller David mot Goliat. Liksom. Det blir, jag tror att de kan gå, jag hoppas att de vinner på det. Att... Men ni spelade in i 1,5 år. Mm. Var det någon gång som höll sig hela vägen eller var det någon gång som det havererade? Ja, vi var i Thailand, skulle föreställa Bali, och den luftfuktigheten som var innebär att jag fick svimmade hela tiden. Jag får inget syre, alltså, jag kan inte andas liksom så. Det är så tätt, det är härifrån upp, det väger ungefär 2,5 kilo. Så jag hade ett sån här aggregat som tog och gick, AC-aggregat i ett tält. Och så fick de komma och peka ut hur jag ska stå, och sen satte de mig i en stol och så skjutsade de och tippade mig på plats. Och sen var det kamera och sen ner i stolen och in i tältet igen. Men luftfuktigheten gjorde att det löste upp liksom, sminket på något sätt, så att det blev alldeles för mjukt, så det nästan rann av mig. Och de klippte upp mig i nacken, Eva klippte upp då här bak för att få av det när dagen var slut, så sprutade ut svett på henne. Det låg alltså litevis innanför plasten och min hud, så låg det en massa, och så tryckte ut, så när hon öppnade så kom det så här. Svettattacken! Ja, svettattacken, ja. Så att det var något tillfälle där vi fick tvungna bryta, och vi kunde inte fortsätta för att det såg ut som en sådär, smältande ansiktet i Jakt på sköna skatten ungefär. Alltså. Men vi kanske kan spela en skräckfilm här medan vi ändå håller på. Ja, 2,5 kilo vägde den, sa du alltså, ja. Den här masken. Ja. Men gjorde den inte rätt ont också ibland när man är på med den sminket? Jo, jag fick ju blödningar. Alltså, ja. Fick jag fortfarande lite ärr och så. Alltså, som, det kom blod ur huden. Ja, men alltså, vad brukar vi kalla det? Ett blöda? Sjuka. Jag ser som blöda sjuka. Nej, men det blev så irriterat. Så att det var ett tag, vet jag, vi hade ett problem. Fick någon läkare komma med olika kortisonblandningar av något slag. Oj. Sen fick vi ändra i planeringen, så jag fick vila huden ett tag. Och ja, det var lite problem där faktiskt, det var det. Du har ju skådespelat i många filmer. Har du varit med något liknande förut? Nej, det går inte att jämföra. Det var ju det, alltså jag är så konstig, jag gillar ju sånt här. Jag gillar ju... Att blöda från huden. Det är lätt att tycka att det är häftigt när man sitter och läser ett manus, eller till och med jag skriver ibland. Nu sitter jag och Johan Rebo och skriver det här morgon, Tobias manus, och så tänker ju inte vi på att det är vi som ska ligga i den där sjön i mars månad och vad vi ska göra, eller vi ska brinna, skjuta raketer inomhus och det gör ont om man slår sig och det är kallt och det är jäkligt sådär. Men det tänker man inte på när man skriver det. Men det här såg jag som en enorm utmaning att spela den här karaktären i alla dessa åldrar från 19 till 100. Jag tror det finns 6-7 olika åldrar på mig där. Det var det som var utmaningen att få det här. Och att man ska tro på det. Att det, liksom, det handlar så mycket om att masken i sig är ju bara en plast. Sen måste man ju röra sig. Kroppsspråket måste ju liksom vara trovärdigt bakom det där. Så jag höll på väldigt mycket under provfilmningarna med det och så. Sen jag tittade på
DiCaprio var ett exempel nu, att han smickrar sig gammal och han ser fortfarande 11 år gammal. Tänk när han kräver. Eller han bara vänder sig så här, så ser man att det är en pojke som vänder sig. Alltså man ser att det håller inte, man tror inte på det. Så det är svårt alltså. Att få och, till. Ja, känga får man verkligen säga mot deras mikropartis där ute. Nej, men det är varken DiCaprios eller sminkösens fel eller maskörens fel, utan det är väl bara att han har det emot sig, att han ser väldigt valpig ut och kommer vara så tills han är 60 förmodligen. Vissa har ju det. Mm. Hur var det att se sig själv då? Jag tänker att titta sig i spegeln och åldras så där snabbt. Ja, jag är ju känd för, men jag har ju... när jag var yngre i alla fall hade jag en hel del dödsångest och sådär. Men jag tänkte, ja, det är ungefär så jag kommer se ut, fast lite minus då. Man tar bort några millimeter så att inte, så stort huvud kommer jag inte få. Men öronen blir ju större, näsan blir ju större, allt sånt där. Broskigt blir ju större när man blir äldre. Så att vi är ganska nära verkligheten ändå, förmodligen. Fick du inte lite ångest att se det? Nej, men samtidigt fick jag ju uppleva liksom, så fort man blir så där, så det fanns många situationer där folk, teamet också, alla behandlar dig som att de rättar till stolen och de hjälper dig med allting så här, per automatik, för att de tror att det är en äldre man, eller man vet att det är Robert där som är 50, men ändå så är det direkt fram, och för det sitter i oss att hjälpa till och ta hand och så. Och det är ju bra, för det hjälpte ju mig också att känna mig gammal, så att det var en unison. Knepet, sminkar du mig gammal sen när vi är klara här, känner jag. Så kan jag stappla ut och få hjälp. Ja, det känns otroligt smidigt. Mm. Men okej, Robert, vad har ni för vinstchansen nu då, ikväll? Ja, alltså man kan ju spekulera, och det är väl därför vi är här, kanske. Men det vi har det ena, det som talar för är ju att varför ska vi annars kommit så här långt? Det är 40 nomineringar och sånt där, som sen blir 20, som sen blir 12 eller sen blir 3. Eller är det 3? 4? 3 är det. Så att, och har de tagit oss så långt, så undrar man ju varför inte då ge det. Därför att budgeten är då en tiondel av de andra filmerna, och amerikanerna gillar just detta med att slå underifrån, att vara den lilla och som sticker fram och vinner och sådär. Det finns ett slags, det som tar emot det är att det är väldigt mycket politik i detta, det är väldigt mycket pengar, som jag var inne på förut, att det är säkert en massa mygel också, mycket folk som nästan köper in sig, så att man kan aldrig veta liksom. Ja. Sådär. Men jag hoppas och tror att det, och den här som jag berättade om, att de var imponerade av att det inte är något fusk, utan att det är rakt igenom fysisk liksom, mask som genomgår hela filmen, så är det, ligger vi väldigt bra till, tror jag faktiskt. Så att, Kanske blir det en vinst ikväll alltså. Ja, jag undrar om inte det blir det.